Alla sårskador ska göras rent. Spola gärna med vatten och om de behöver sys ska de sys så snart som möjligt. Det finns flera saker man ska ta hänsyn till när det gäller sårskador. Kraftigt blödande sårskador som inte verkar sluta blöda. Lägg ett tryckförband med vad som helst som mottryck och kontakta veterinär. Är det ett väldigt stort och glipande sår så behöver det sys. Det här ska helst ske inom 8 timmar. Men skulle såret vara äldre än så kan man oftast lösa det ändå. Men kontakta veterinär så snart du ser ett så stort sår. Är det ett sår som sitter nära en led ska veterinär alltid kontaktas. Är hästen dessutom väldigt halt är det oftast ett fall för djursjukhus. Spola rent såret med vatten eller koksaltlösning. Om du har möjlighet så klipp gärna pälsen runt såret. De flesta sår läker bäst i fuktig miljö. En bandagering av såret gör att man kan behålla en fuktig miljö och god läkning. Det finns idag en uppsjö av väldigt bra kompresser. Men hemma kan du ha Sorbact, den gröna kompressen, som man alltid kan lägga mot ett sår när man bandagerar hemma eller i väntan på veterinär. Fördelen med den är att den på sätt och vis drar till sig bakterierna så att de dras från såret och in i bandaget. Ett bra bandage som inte blir blött kan ofta sitta i 3 dygn innan det behöver bytas. Tänk på att bandaget ska sitta stadigt och inte glida ner. Även om såret sitter på själva skenbenet eller något högre upp så behöver du ändå bandagera hela vägen ner till hoven för att få ett stadigt och välsittande bandage. Om du ska lägga ett högre bandage upp över hasen eller över framknät är det viktigt att tänka på att hälsenan och ärtbenet är strukturer som behöver vaddering. Hälsenan går här uppe, från baksidan på låret ner till hasen på benet. Och ärtbenet sitter precis bakom framknät på frambenet. Kontrollera alltid hästens stelkrampsskydd i samband med sårskador, då hästar är väldigt känsliga för stelkramp.